Peşi. Idag samlas vi här för att minnas Olof Palme. Sån respekt. Och vi kommer att fortsätta den här dagen år efter år framgent. Han var en enastående person när det gäller att säkerställa att principer om mänskliga rättigheter och respekten för den enskilda personen verkligen hyllades. Hans kanske viktigaste insats när det gäller det internationella, det var hans krav om gemensam säkerhet. Detta begrepp, gemensam säkerhet, som borde vara den absolut viktigaste punkten i vad som just nu händer, inte så långt ifrån oss. Palme i sin tid var en stor politiker och har inspirerat väldigt många politiker i världen. Också väldigt många svenska politiker. I en sån här dag så är Palme verkligen en saknad ledare i omvärlden. Som vi har gjort som Socialdemokraterna. Vi står vid ukrainska folket mot diktaturen. Svenska kurder har bott i Sverige många år, sedan 60-talet. Så med den anledningen så har vi samlats här för att hedra minnet av Palme och bygga oss inför hans minne. Tack. جبوغو او آشیتیا گو براستی جبریس پالمو خیال بکر وری جهانی جبوی که ام اولو پالمی بیرتین ام هیویدارن و دولت اسوید وی فکری تحقیق بکه مسئله کرده جبرگون حقیقه که مزن لما هات هم دوستی که خون داکر هم جی که سرما هات ام هاتن این اتهام کردن جبوی ام هیویدارن و داخوازامه دولت سوئد حکومت سوئد بود رول که بگیره مثلا کرده و جبو کرد پکه که لیستا تروری در که اینسیاتیف بگیره هیویامه جی اوش حکومت سوئد جی دولت گو به وی شکلی ev nehayet serme hati bir dervas kirin.